Vi tar alltså vers, refräng, vers, refräng, vers, refräng, refräng, höjning, C, D, sista gång. Everybody knows? Ja, spela. Ja, det är bra. Okej. Okay. Fick jag en dröm som sa att allting ordnar sig en dag, som människan förstår sin plats på jorden. I drömmen hörde jag en röst som gav mig värme, gav mig tröst. Jag delar gärna med mig ut av orden. Systrar och bröder i norr och i söder, vi är alla människor ändå. Sluta att klandra, nej, älska varandra, försök att förstå. Jag såg en värld, en värld i fred, där inga människor längre led. Vi strävade tillsammans för vårt bästa. Och om någon dag någon kom i nöd, vi delar med oss av vårt bröd. Det är det som kallas kärlek till sin nästa. Systrar och bröder i norr och i söder, vi är alla människor ändå. Sluta att klandra, nej, älska varandra, försök att förstå. Min dröm tog slut som ni förstår, vår värld är som den var igår. Problemen kommer säkert alltid finnas, men tanken tror jag nog jag spar. En tro på livet som jag har, orden som jag hörde ska jag minnas. Systrar och bröder i norr och i söder, vi är alla människor ändå. Sluta att klandra, nej, älska varandra, försök att förstå. Det här blir alltså höjningen då. Vi tar den upp till D. Ja, du tar det. Systrar och bröder i norr och i söder, vi är alla människor ändå. Sluta att klandra, nej, älska varandra, försök att förstå. Brän, brän, brän. Lätt till okej. Då tar vi kaffepaus då. Jag var så duktiga pojkar. Men vi kommer tillbaks. Så sitt kvar ni. Vi kommer, jag lovar.